la ut en blänkare igår om att jag skulle berätta lite om blandade minnen jag hade med Emmerich under alla år. Vi har jobbat ihop och det tänkte jag göra nu faktiskt. Det är ganska mycket. Så jag har bara typ tagit axplock utav en massa. För det är nämligen så här att vi kan börja med när jag träffade Emmerich. För första gången när jag började på Fryshuset där på Exit, då var det ganska kul ett möte. För som att ni som har träffat Emmerich, ni vet att han var ganska kort i växten. Och jag var ganska stor. Så på den tiden var jag fetare. Så kom han in och han tittade på mig och tittade upp så här och så bara, oj! Är det du som är lilla pojken, sa han. Och så började han skratta. Alltså han var ironisk och jag började också garva. Jag tyckte det var jätteroligt. Så efter det då blev det att jag fick heta lilla pojken för honom hela tiden. Hej lilla pojken! Hur mår du då? Och så där och så här, det var ganska roligt. Det var det som var på föreläsningarna också, det här med ja, men som typ någon lärare hade sagt det, typ att ja, tur att han hoppade av liksom, för att nu har ju du en egen livvakt. Sa han till Emmerich och menade mig. Och då sa jag så här att livvakt, är jag hans livvakt? Jag sa det, du har precis hört föreläsningen, du har hört vad han har gått igenom, du har hört vad han har överlevt. Vem är vems livvakt, sa jag. Han borde vara min. Och då började han skratta sådär hjärtligt. För det är ett av de absolut finaste minnen jag har av Emmerich. Det var när han skrattade sådär hjärtligt. Han hade humor. För det var faktiskt en av de första grejerna som sattes hos mig. När jag hörde hans föreläsning för första gången. Då var det att när han sa att jag fick så mycket kärlek utav min pappa och min familj och humor. För han gillade att skratta mycket. Och han sa bara att inte ens det kunde nazisterna ta ifrån mig. Ursäkta om jag pratar lite konstigt. Jag är fortfarande lite obalans efter allting. Men jag gör så gott jag kan. Så att det var ganska roligt. Det var ett par roliga minnen. Och sen så var det med tiden så började man ju liksom, genom att jag tyckte om att han skrattade så mycket, så var det ju att jag försökte komma på saker och ting som fick honom att skratta jävligt mycket. Och det var så här, till exempel när vi skulle bli bjudna på lunch inom skolan någonstans, så var det så här, ja, idag är det fiskgratäng och sånt där, och jag vill ha vegetariskt givetvis. Och då sa jag till Emmerich, tänk om de har gefilte fish. Det är alltså en sån här, en judisk maträtt som gefilte fish är på jiddisch. Och då, han skrattade. Ja, oh, shit vad han skrattade. Men lilla pojken, vad har du lärt dig nu? Han garva. Så han var jätterolig. Det fanns så blandade saker som man kan ta. Det liksom, han fick ju ganska mycket frågor. Och så var, liksom när vi föreläste för ja, liksom, typ högstadier och sånt där. Då fick han ofta frågan, oh, vad hade du gjort då på den tiden? Och du hade träffat Hitler. Och då sa bara Emmerich att då hade jag velat vara den där vuxna personen som såg honom. Som verkligen såg honom. Och det tycker jag är liksom ett humanistiskt svar. Alltså det var för att Emmerich var en sån här humanist. Det är därför som jag tycker att det var liksom, han var så här riktig humanist. Han gjorde skillnad på sak och person. Alltså det vill säga, han hatade kanske dina åsikter, men han tyckte om människan bakom åsikterna, och det var den han ville rädda då, så att säga. Och det är liksom den gamla skolans antirasism. Precis som Mossen Hakim gjorde med mig, kan man säga. Och det funkade ju för dagens antirasism. Men både jag och Anders hade ganska starka åsikter om den. Någon som kallar sig för antirasister. Men skitsaksamma, det är lugnt. Nej, så vi åkte i land och rike runt. Ja, det var så här blandat. Det som jag nämnde inledningsvis, att jag jobbade på Exit på det där sociala projektet på Fryshuset. Och då var det ju att det var lite så här smickrande faktiskt. Eller det var så här gulligt. För att Emmerich sa till mig så här att en av mina största drömmar, sa han. Han sa att det är att du tar över och blir projektledare för Exit. För han sa att du är den där dynamiska typen, som är, du är en ledartyp, sa han. Så skulle du ta över Exit, så skulle det vara det bästa som skulle kunna hända. Men ja, med facit han så var det ju inte så. Ni som vet, ni vet. Ja. Så det var ganska mycket. Och det var ju liksom mycket det här med i skolan, det där med att han
Han fick en fråga liksom på hans föreläsningar. Det var för första gången jag hörde hans föreläsning. Det var ganska det var ju givetvis ganska jobbigt. Eftersom att det var då när han berättade. Det var lite halvsvettigt då när han jobbade. Han berättade att hans när han berättade om det här med hur de avrättade hans pappa framför honom på den där Milan-matchen när ryssarna kom och fritog Auschwitz och sånt där. Det var bara. Och en och en annan sak som verkligen brändes fast när han sa det var att när han blev fritagen från Auschwitz så var det några ryssar som gav honom en pistol och satte ner en SS-soldat framför honom och sagt att nu kan du skjuta honom, nu kan du hämnas. Då hade Emmerich lämnat tillbaka pistolen och sagt att då är inte jag bättre än honom. Det var powerful. Och jag har sagt det till Emmerich, men det sa jag det inte på föreläsningar och sånt där, men jag har sagt det privat. Så att jag tror inte att jag skulle kunna ha kirat det där faktiskt. Men ja, det var som det var. Och han hade mycket poänger i massor med saker och ting. Och han var alltid den här glada. Vi skrattade mycket, jag och Emmerich. Eftersom att vi drog, till exempel när, ja, ni som minns när vi var på våra Gotlandsturné. När vi åkte runt hela Gotland och tuggade av skola efter skola efter skola efter skola. Då var det ju så här att vi var mycket, alltså vi var mycket privat också. Då när inte han vilade, för att han vilade ju då med, han tog ju sådana här powernaps. Och det förstår jag, för det vi skulle köra 2-3 skolor på dagen. Eller 2 skolor på dagen, och sen skulle vi kanske köra någon så här för vuxna på kvällen. Så att det vart ju en del. Så jag förstod att han behövde vila. Men frukosten och sånt där, hotellfrukosten när han satt och käkade, då hade han alla grejer han hade för. Det hade varit så roligt. Jag minns en gång i alla fall. Förr om åren, då tränade jag ganska mycket och hade ganska stora armar. Och då ställde han bara och frågade så här: går det bra att träna, lilla pojken? Ja, så det gjorde jättebra. Kolla här, så jag bara. Och så flexade jag musklerna. Jaha, så vad ska jag göra då? Då tog han skjortan och där började blåsa. Och så att han skulle blåsa upp. Han var så jävla rolig alltså. Oj, vad härligt. Jösses. Sen var det en gång i Mora, minns jag. Där var det riktigt rör då. För att vi åkte till Mora några gånger också. Vi var ganska återkommande där. Och när jag skrev av scenen där, han var duktig på konstruktiv kritik, utan tyckte han att det här kunde gå upp bättre under föreläsningen och det här och det här, och sluta med det där och det där. Då tog jag åt med det och gjorde det givetvis. För att ja, jag gjorde det. För att han var en av få människor jag lyssnade på. Men i Mora, när jag klev av scenen där, eleverna och lärarna var jätteglada glada. Och han kommer att, ja, då sa han det till mig rätt upp och ner. Ja, nu du ska veta en sak. Var också. Du var Sveriges bästa föreläsare ikväll. Jag har aldrig hört någonting så där bra som. Va? Liksom så här, jag har ju papper att han är, liksom, tänker Emmerich. Han har gjort tusentals själv, han har hört tusentals själv. Och han sa det, ikväll var du Sveriges absolut bästa föreläsare. Jag har aldrig sett någon liknande sån. Så det var, jag sa tack Emmerich, det här betyder jättemycket. Så ja, det var jättekul och det vart ju peppad till att fortsätta hålla den stilen och så att säga. Ett annat minne som jag har, det är ganska roligt också så här, på olika skolor. När det var så här, när vi skulle gå av scenen, när vi var färdiga med frågeställningarna och sånt där, då var det liksom vissa skolor vi kom till, då hade han mer eller mindre så här rockstjärnestatus, för att alla skulle ha bilder med honom. Alla, jag menar alla. Det var liksom, det stod köer med elever och bara, jag vill ha bild med Emmerich. Och du vet, vi var till sena till nästa gig eller nästa uppgift vi skulle ha, då kunde vi bli sena, för att det är liksom han, the rockstar, han skulle ta bilder med allihopa och skriva autografer och såna här grejer. Så det var bara liksom att det var så här arbetsgrej när vi satt där, när vi var ute och så här, titta, okej, okay, nu raddar de upp sig. Om fler än 10, ja men okej, okay, jag måste sätta dem någonstans. Då gjorde jag det.
Och så kommer han enstaka till mig. Hej, får jag ta en bild med dig? Ja, absolut så. Men alltså, han hade typ 40 elever kvar och 10 lärare. Du vet, men det var så där. Det var jättekul faktiskt. Och en annan grej som också som jag minns jättestarkt med honom, det var det här att så fort han när vi var någonstans i en skola eller någonstans på någon folkhögskola eller liknande och vi skulle gå av scenen och det fanns ett piano. Ni som vet, ni vet. Då vet ni också att Emery satte sig alltid vid pianot och var tvungen att spela. Han kunde inte gå förbi ett piano en enda gång utan att spela, för han tyckte om att spela pianomusik och han komponerade även egen musik också. Och faktum är att han var fruktansvärt duktig. Han var riktigt musikalisk, Emery. Han var liksom, han var en sån multitalang. Men det var liksom, han valde att fokusera sitt liv på det här med socialt arbete och ungdomar och sånt där. Så att det var kul. Så här roligt minne. Och sen är med en annan grej som jag vart jag lite rörd över att han gjorde. Det var ju det här att i och med att jag ville så här, ha humor. Vi hade ganska mycket humor och vi hade en speciell jargong, jag och Emmerich, när vi skojade mycket med varandra och sådär. Så då lärde jag mig så här, jag snappade upp det, lite olika judiska termer på både hebreiska och jiddisch som jag drog för honom utan att han visste om det. Och han skrattade och han skrattade. Han tyckte det var så roligt. Men lilla pojken, snart är det dags för dig att konvertera, sa han. Jag var kallad. Och det roliga det var att han hade en jättestor, för en massa år sedan hade han en jättestor intervju i tidningen som heter Judisk krönika. Och då pratade han om mig. Och det var lite så här, wow. För det var liksom en djupgående intervju med honom på skinnet, så att säga, eller honom. Men han skulle prata om mig. Men det var väl, jag vet inte, det var ju för att han vill kanske använda som exempel att en av, liksom är väl en ökänd nazist gick och rädda eller någonting sånt där. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg artikeln riktigt, men jag har kvar tidningen, då har jag sparat den tidningen. Så det var kul. Och det var humor han skrattade. Fan vad kul jag hade. En annan grej med Emmerich också som jag minns, det var det här att han sa ju till mig flera gånger att jag får fråga honom precis vad jag vill. Och det vart ju att det är väl klart att alltså, jag också blev nyfiken. Men man var ändå försiktig. Man vet inte, för att det där, det var du liksom. Nej, jag gjorde det inte bara, utan det var väl lite liksom så där. Så det var ju liksom snällt ändå att han hade det förtroendet att du kan ju prata med mig och fråga mig grejer som jag inte har berättat. Det hade jag liksom hela tiden en öppning, men jag gjorde faktiskt aldrig det, minns jag. Utan det mesta, han sa ju det mesta på sina föreläsningar. Ett annat starkt minne som jag har, det var när vi var i Tibro och föreläste. Och faktum är att då hade han nästan precis opererat sitt hjärta. Han hade haft en hjärtoperation. Men han skulle ändå ut och föreläsa. Och jag var så här, varför liksom, varför stannar du inte hemma, frågade jag liksom. Och han svarade att nej, vi ska föreläsa nu, sånt. Vi är idag, de här skolan har bokat in och nu ska jag hit. Och jag drar så här, jag bara oj, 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 oj. Då var jag nervös, vet. Och han checkade ju mediciner och sånt där. Och jag minns då den gången när vi sov på hotellet där att jag sov inte den natten. För jag låg och så här typ försökte lyssna. Jag hade rum i rum. Och jag försökte lyssna genom väggen så här typ. Är han vaken och så här sover han. Jag försökte lyssna om han snarkade och såna grejer, vet. Och jag bara shit, ah fuck. Och så vart jag ännu nervösare på morgonen där, för att när frukosten öppnar, när vi sov på hotell, då var det där att han var alltid först ner. För att han ville plocka ihop liksom frukost och det lugn och ro. Men han var inte där på hotellfrukosten den morgonen. Och jag bara kände, jag fick så här hjärtklappning. Jag fan, snälla, säg för fan inte att det har hänt någonting. Så jag tänkte, ja men det, jag går upp och knackar, jag får gå upp och knacka på hans dörr. Och så annars började hotellpersonalen öppna hans hotellrum. Och oj. Det var riktigt. Då var jag nervös. Men jag gick upp, knackade på. Och sa, god morgon Emmerich, ska vi gå äta frukost? Ja, men idag tog jag sovmorgon.
Och så tänkte man såhär, jag fattar varför, liksom, han lever. Och då släppte jag allt det där och då bara kände jag, fan vad trött jag är alltså. Oh shit. Och så skulle vi föreläsa för, vi skulle köra två repor på den skolan inte. Jag tror att det heter Fågelviksgymnasiet. Skulle vi köra två repor, en på förmiddagen och en på eftermiddagen. Skulle vi göra. En annan grej som jag tyckte var lite rolig med honom också, eller så här rolig, jag tyckte det var snällt, han var för gullig. För att vi hade ju telefonkontakt emellanåt när vi inte var ute på föreläsningen, då pratade vi i telefonen. Och han frågade mycket, men det första minns jag, frågade han alltid, hej Jonny. Hej. Hur mår lilla pojken? Jag mår bra, hur mår du själv? Jag mår bra. Hur mår sonen? Det var alltid andra frågan, andra eller tredje frågan han minns med. Hur mår sonen? Och jag berättade, ja men han mår bra, det går bra i skolan och sådär. Bra! Och så sen så vart det ännu intressantare att prata om Max när han började utveckla sitt musikintresse. För Emmerich var väldigt musikalisk, alltså han gillade musik och hålla på med det. Och han sa ju till mig typ av gången såhär, ja, hade det inte blivit så här då hade jag nog kanske varit en pianokompositör eller något där. Och det tror jag det kunde ha varit något, faktiskt. Jag har så mycket blandade, spridda minnen med Emmerich och de är bara roliga, bra liksom och så här härliga och han hjälpte mig att utveckla mig jättebra som föreläsare. Jag har ju alltid tyckt att det är Sveriges bästa. Och han har hjälpt mig att komma med väldigt bra kritik och sådär så att jag gick från bäst till bästare. Någonting. Det var kul, jag har haft kul med. Jag kommer sakna hjälm efter honom faktiskt, för det var helt ärlig. Emmerich, ni som hörde Emmerich, ni vet ju själva att han var inte den som... Han fokuserade inte så mycket på just förintelsen när han pratade. Han fokuserade inte så mycket på förintelsen och sina upplever i sig som han pratade, utan han försökte alltid tänka framåt, i framtiden. Okej, hur gör vi nu? Och han pratade ju liksom och många lyssnade. Och det fanns politiker och journalister och sånt där. De låtsades ju lyssna givetvis. De citerade honom och sådär. Men de gav inte kungens skit för det. Och det var ju så här frustrerande. Jag var så här sned för att jag... Ja, jag tycker inte om politiker och jag tycker inte om massmedia eller media överhuvudtaget. Men vi gjorde ju intervjun ändå. Nej, så att han pratade... Många gånger med politiker och sånt där och det, men det var ju bara att han pratade för döva öron. Det var sån här som, ja, de låtsade stå och sådär bara för att blidka honom för stunden. Och det, så där, det såg jag tusentals gånger. Det var bara spel för gallerierna och det visste jag ju. Jag tror han fattade det också, men liksom, vi var ju professionella givetvis. Och så det var ganska intressant. Ja, det var... Det finns mycket. Det var mycket med Emmerich under alla åren som jag fick först lära känna honom professionellt och sen så vart vi ju liksom, hade vi även en privat kontakt. Så jag kommer sakna hjälm efter honom faktiskt. Det kommer jag göra. Väldigt mycket. För han var en sån här, när han pratade om att han skulle, han pratade inte liksom så mycket om förintelsen i sig utan och upplevelserna där, utan man fick ju se den där filmen och då fick man ju liksom en helhet av att vem han var, vad han hade varit med om. Men han var också en sån här, han var liksom lösningsorienterad, utan okej, okay, det här hände mig, vad gör vi nu? För det är många ungdomar där ute som far illa, hur kan vi göra det? Och ja, det blev spel för gallerierna givetvis. Men han kommer bli saknad. Och idag den 27 januari som är förintelsens absoluta minnesdag, så vet han och alla som känner mig och har sett mig på olika sätt, både med och utan honom, föreläsa. Jag tänker inte bara hålla det här som förintelsens minnesdag, utan det här kommer också jag deklarera som min officiella Emmerich minnesdag faktiskt. För att han har blivit jordfäst idag. Han blir. En annan stark grej som jag kommer ihåg också, det var när han verkligen blev glad att träffa min mamma. När vi var på Emmerich-galan en gång. Och det var jättekul för att ni som har hört vet ju att min mamma har en ganska central roll i min uppväxt och sådär när jag pratar om livet och det. Och föreläser och då
I och med att hon hade varit nykter och drogfri i 11 år, alltså riktigt hårt. Då var han så glad, för han sa så här: jag skulle vilja träffa din mamma någon gång. Ja, det hoppas jag också att du gör så. Och då drog jag morsan upp på Emmerichfondens, den här utdelningen som han hade. När han delade ut stipendier till olika skolor. Och då fick han träffa mamma första gången. Och han var så glad. Och hon var gladare. Hon bara, den är fina. Titta, men... Åh. Liksom. Så de kramade om varandra. Och så var det ju så hektiskt också. För alla skulle prata. Och, ja, men du vet. Alla skulle på Emmerich på en och samma gång. Och så där. Så att, men... det slutade med att jag fick säga, ja, hälsa Emmerich, ja, hälsa till din mamma. Och så fick jag jobba på så där. Det var ganska starkt minne faktiskt, minns jag. En av de absolut skönaste grejerna, jag ska inte bli så långrandig här, alltså det här kommer ju inte, jag, alltså tro mig, jag har material alltså till väldigt många såna här filmer. Men en grej som jag beundrade med Emmerich, det var ju liksom att han missbrukade aldrig sina trovärdighetsmandat, för han hade, det hade han överallt, alltså det, när han pratade och lyssnade bara, det bara var så. Så det var det som var så intressant, för att han kunde säga från på skarpen till vem som helst. Då menar jag verkligen vem som helst. Ni får bara lita på mig där. Så att det var också intressant. Och han var väldigt speciell. Och som sagt, idag är det 27 januari som han jordfäster sig. Han har blivit jordfäst idag, enligt judisk tradition. Och... Han har hela tiden propsat på att jag ska fortsätta föreläsa, för han har sagt det, en sån som du behövs verkligen för eleverna i skolan. Men det är bara för att jag och han, vi var ju lite så outsiders, vi stod ju liksom inte och höll på så här känslosåsa, utan vi försökte ju vara så lösningsorienterade så mycket båda två. Så jag kommer fortsätta föreläsa, kommer jag göra. För jag vet att han skulle vilja det. Men jag vet att hans fru Kerstin vill det också. Så jag kommer föreläsa. Så idag den 27 januari är det inte bara förintelsens minnesdag för mig. Det är min, jag minns det, Emmerich-dagen också. Så är det. Tack för att du tittade. Ha det så bra.